Då ska vi se. Då ska jag förenkla det här uttrycket. Och alla termer i den första parentesen ska multipliceras med alla termer i den andra parentesen. Och det jag får är då följande. 2x multiplicerat med x det är lika med 2x i kvadrat. 2x gånger 4 det är lika med 8x. Och 3 gånger x det är detsamma som 3x. Och 3 gånger 4, det är detsamma som 12 Så då får jag 2 stycken x i kvadrat. Plus 8, plus 3, det blir 11 stycken x. Plus 12. Sådär.